ett vinter etter. Og nå får jeg skifte da. Og tid så heldig jeg slipper av vi. Jeg synes ikke hvordan jeg skifter vinter. Ja, det første som vi har til et kubein. Så vi kan løse det. Det regner det ikke til, men det løyver her. Det skal ikke kjøtt. Det att det ska vara snökt runt om. Inte riktigt inte ska blå för braj eller man sätta plater på i. Så må jag ansätta att det inte blir det inte får några ord här. Tapet ska brukas åter. Ta ett blir just ta var vanligt och moderna är ha. Där ute i ett. Men nu har vi sett att det är fittligare vi har sånt där timpre. Det gör bättre spel och det är som en slaktarui eller en operationsstov. Så nu är det listakort runt om. Där listan är det gerikt. Och vinter bonk. Så jag hittar så att det lampor och så kommer det. Störveren den gamle. Och här är när kan ut. Vad heter det att det har varit en horesteg her da. Nu blått. Såleis. Fikk jeg vinter ur. Og i eno. Den glattere hvis man skjer det av til grammen ur. Og så skjer karmen av. Så man stender til lasj og etla man stender stiga på en kramåte. Det er ikke så lett å standa, men hvis man tar det ur på en måte, så kan det brukes som kreastan eller säljas eller. Det som nok vil aktuelt kommer mer til at det kan kolla vekk i en utan att skulle vara en rikva man rer. Nu är klart att sätta vinter i. Men det är stor antydning att öll lampöjnen ligger klar. Sälja hvis man ständer ytla och man inte påstår för ny rätt ur stian eller slash. Men här stand det väl. Som fälter i hus. Att det är så fittliga frintliga Henning så dagliga gånger och vet en goda tjänstånd så får jag fräsa noto nej kampo så att jag kan färda in i noterna till tillsättningarna. Nu har vi fräsa kamp och i tillsättningarna så att det passar och i noterna. Men det är så happy jag rakt gärna skruv och ta i sig vi så säger så blir okvast. Men det är något man kan göra för att det inte ska röva. Och ett är att man lägger klossar innanför eller under. Här har vi så just ett brett skåriga brett till att lägga oj här så det är pura jant vi blir. Och i erva kan man så ta och lägga några klossar dit vart det är inte klossot. Men istället för det kan man ta målartejp. Och det helt det så är ner. Lys och någon nere och det man säger. Och det kan man eisen göra. Och i änden ner. Den såg Men det är att ta det drever hända så drever det trä upp och hvis det åkvast så vera det så röver då i och då är det inte några trobläge handavägarna till innanför det här trobläge ner och upp efter det. Så att här kan du hvis du ut här lägga en klossa innanför. Så teker han till. Och det är eisen som är tydning
Det som stor tøytning, det at man velger rørene, men annet tar du skal gjøre tilsetninger og annet, så det her tøytninger, at det her 90 grader, skåret rent, og det skal gjøres i baven enten. Nu det å få skåret tilsetninger til og sette der og i. Det en særlig måte jeg gjør det på. Når dette så skåret til åren. Men det som jeg gjør, det som jeg alltid gjør, det at jeg setter det i og passer det til. Og så gjør jeg rammene. Setter jeg den sammen, og så setter jeg den i. Jeg setter den ikke fast og i her, hun leis og vi setter den i her. Det gjør på hendamål. Nå er det teip på her, akkurat det var jo annet å si jeg. Det så et annet endamål lesa for, det for at det skal ikke så stryker og at jeg setter mest i. Det som man nå gjør her, det er det som jeg pleier å gjøre. Jeg har et stykke av oss ned, som jeg har sier ja. Og så vinkler den her, og setter det i. Her. Jo bara til overste stykket etter, merker, og det viktig at man merker hva høyre og hva venstre. Og hvis vi i understykket og i stykket var lykke, så det eisen veldig viktig at man merker det opp og nyer. Men nå det vinter jeg bank, og han ser ikke lykke ut, så det her kan ikke takkes feil. Men det veldig viktig at man merker det. Og hvis vi setter det sammen, tar ikke om det venter øvet, så til det her høtte vi alle tog. Så som kan koppa du bare beina ved. Så bare å sette i. Så forskjellige andre eisene, snøklære og ångsle. Lister rundt om og så rett. Men først var vi under pass her. Så att mer sikker i att passa. Junction City, som da driver av danske kyrkjen eller bygda. Her har vi gjort nok snakk på sjus, og i med det her. Hvis jeg har vært en konta, så det ikke vært gjort på enda måten. Så det har vært alt for dårst, men tar det nå for i and, så det noe helt annet. Og det har vært snakk her. Så leis. Nå sett sammen og pussa og klart å sette i. Einast som jeg setter fast vid, det jeg synes av løyme. Det innere kanten, så at det ikke sprøyter ut kjøkkenet.